Och snälla pappa Pippa med mig, lägg av med din falska blygsamhet. Jag har nog tittat genom dörren åtskilliga gånger när du och mamma juckar våldsamt. Och på morgnarna vid ted har jag sett dina blickar som sugande sväper över min tunna pyjamas. Och ditt eget morgonstånd har du inte dolt för mig. Din kukpappa finns i mina tankar jämt. Så varför hyckla? Om morsan kan väl också få vara med, om hon propsar på det, om hon skulle bli sned. Men bäst av allt vore bara du och jag, va? Tänk dig morsan, fast 30 år yngre, ja. Nu ska jag göra precis som hon, fast mycket mer. Och bättre rustade jag, du skulle bara veta. Jag har köpt och gömt en del redskap och kläder. Du skulle gilla dem och bli lika brunstig som förr. Och snälla pappa Pippa med mig, lägg av med din falska blygsamhet. Jag har nog tittat genom dörren åtskilliga gånger när du och mamma jockar våldsamt. Och på morgnarna vid ted har jag sett dina blickar som sugande sväper över min tunna pyjamas. Och ditt eget morgonstånd har du inte dolt för mig. Din kukpappa finns i mina tankar jämt. Med min fantasi och unga stora kåthet, pappa, var bara detta ett litet enkelt förslag. Vad vi skulle kunna utveckla erfarenheter och till slut bli en riktigt frisk familj. För att perverst, pappa, tycker du är skönt. Och nog vet jag vem jag har ärvt det av. Jag har skrivit samma brev till mamma. Hoppas bara att ni tar mig på allvar. Och snälla pappa Pippa med mig, lägg av med din falska blygsamhet. Jag har nog tittat genom dörren åtskilliga gånger när du och mamma juckar våldsamt. Och på morgonen av ett har jag sett dina blickar som sugande sveper över min tunna pyjamas. Och ditt eget morgonstånd har du inte dolt för mig. Din kukpappa finns i mina tankar jämt. Ja, det är väl lika bra att erkänna. Det är klart att jag har stoppress varje morgon. Och jag har kollat in dig som satan. Och morsan och jag, vi har snackat om saken. Och det är okej, tjejen. Det är okej, tjejen. Om du vill dunka på mig så snacka om att jag vill dunka på dig, min lilla tös. Som jag haft i mina armar sen det bara vägde några gram. Så på lördag vid Sveriges magasin så skiter vi och ser på magasinet, va? Så går du in i rummet stället och så får morsan kolla på det där jävla helvetet. Vi vet ju vad vi gör. It's a big deal.